God morgon allihopa, hoppas att allt är fint med er. Jag själv har faktiskt ont i både ryggen och magen idag, vilket känns lite sådär. Så jag har till och med tagit en liten värktablett idag för att hoppas att det ska jämna ut sig med tiden när den har fått verka lite. Idag är det lite tävlingsdags och jag är taggad. Det är Fokus och Boppen som ska med till våran ridskola och tävlingsklubb, Vara hästsportklubb. Så ligger 5 minuter rätt ditåt om vi ska vara helt ärliga. Och idag är det klubbmästerskap i hoppning för Boppens del. Så vi ska hoppa en 90 cm bedömning A1A. Jag hoppas att han lyfter på tassarna. För det hade varit skoj att hoppa omhoppning. Det var ju ja men tre tävlingar sedan som vi fick hoppa omhoppning. Det var ju otroligt svårt att säga den meningen tydligen. Och Fokus ska få åka med och hoppa 40 och 50. Så vi avancerar några snäpp från förra gången. Och vi har ju inte alltså, tävlat någonting sedan förra gången. Men han har känts så himla fin hemma. Så jag hoppas att jag får en fin känsla idag också. Skulle det kännas totalt kaos i 40 så hoppar jag såklart 40 igen. Men ja, ni förstår grejen. Jag tror inte det är höjden som spelar någon roll. Och dessutom så tror jag att det kommer gå fint idag. Bara jag behåller liksom min coolhet. Och är lugn och fin själv så tror jag att Fokus kommer vara lugn och fin. Men nu ska jag gå och hämta in grabbarna så ska jag ta och tvätta av deras ben lite innan vi börjar borsta då. Nu så är grabbarna grus inne och det första jag ska göra det är att pälsglansa deras svansar. Och sen så blir det tvätt av ben. Tjuhu! Nu är det Fokus tur att få rena ben. Ja. Och min hästskötare här med. Hola! Är du laddad? Jag är laddad. Det ska faktiskt bli skönt att bara stå på marken och kika på våra duktiga brunis killar idag och hoppas att det går bra med dem. Ja men ursäkta, när stod jag på marken sist? Det har varit typ en tävling i år, gubben. Men du ska göra det nästa vecka. Ja det ska jag. Det ska bli roligt. De här skydden är ju kanske inte sådär görrena för det är våra vardagsskydd, men Fokus ska få ha dem idag. Och ett litet snabbtips eller vad man ska säga om man inte har riktigt tid att låta dem torka och så när man har kört med torktumlaren. Tvättmaskinen menar. Så kan man borsta av själva innan mätet. Först. Och sen så tar jag och rengör själva utsidan som inte är heller så där görren. Tar jag min lilla svamp och min sadeltvål. Det här är Soft Care från Equip. Tar en liten klutt och sen bara putsar av själva skålen. Och sen så brukar jag även ta lite här med. Och det blir ju grymt mycket bättre än vad det var innan, eller hur? Mhm. Då var banan god, tänkte jag säga, hur man nu säger. Den är gången och klar. Yep. Och det känns bra. Jag tycker att det är en snäll bana. Så det känns som att det inte är några konstigheter. Mm. Och nu när vi har klubbhoppning så har jag tagit bort bettet ur munnen. För jag tänker att alltså det kan ju se lite brutalt ut även om det inte är det. Men jag tänker att ridskolbarnen kanske inte fattar vad jag har för konstiga grejer på min häst och sådär. Så att det är bättre att klina bort det där bettet. Mm. Så nu ska jag ta ut Fokus och ska vi börja göra i ordning honom. Och nu tänkte jag gå igenom min outfit för dagen och min hjälm är från Sam Shield. Ni var väldigt uppmärksamma på den, jag hade den på tävlingen sist. Och jag köpte den faktiskt begagnad så jag har inte lagt så många kronor på den. Och jag är väldigt nöjd, det kändes gött att ha en ny fin brun hjälm som inte är liksom ljus orange. Och det här är av modellen Shadow Matte så det är väl typ den billigaste man kan hitta. Men jag är jättenöjd som sagt. Och på resten av kroppen, jag är svart upp till, har bruna handskar, svart spö. Beige brallor, jag skulle egentligen haft bruna men de var hos Emma så jag orkade inte riktigt. Och sen mina nya stövlar som ni ju såg i förra vloggen. Som är från Mountain Horse. Så snygga! Och Fokus han matchar snyggt med ett brunt schabrak med gullig kant ifrån Christina Sport. Och det här är så
sjukt snyggt. Alltså ni ser ju bara hur det glittrar här i solen. Mums, mums. Och sen så våra nya stilbyglar ifrån Tech Stirrup som heter Venice Light i modellen. Och de är ju så fruktansvärt både bra och snygga. Så nu är väl du redo för lite hoppningssnuckis? Det tror jag. Då var det dags för min och Fokus 40-runda och jag tyckte att jag hade en bra galopp först. Men så blev han lite, ja men lite spänd och lite kanske, ja men undrar vad han ska göra. Så då stannade han där och då hade jag bara som krav att han skulle gå fram och titta på hindret. Och sen kom jag och rida han i trav bara för att, ja, förenkla det hela lite grann. Och då hoppade han som, precis som vanligt, inga spännheter eller så. Kommer fint till hinder nummer 2 tycker jag och jag tycker han har ändå en ganska bra galopp. Jag skulle egentligen vilja önska att han har lite mer energi. Inte att han springer på fortare, men ändå att han är lite mer energisk. Lite vingligt hinder nummer 3, men inga problem. Vi löste det ändå. Får bryta av och byta galopp här. Han blir ju lite bakom skänkeln när han blir spänd. Så att då får jag hela tiden jobba med att han ska fortsätta framåt. Kommer jättefint på hinder nummer 4 tycker jag. Och sen så blir det lite kort sista språng in till hinder nummer 5. Men ja, han är ju rapp i bena. Han var i och touchade lite faktiskt. Men det tycker jag nästan bara är bra. För vi behöver ju lära honom att ingenting spelar någon roll. Han var något spänd till det här hindret. Men hoppar ändå avspänd tycker jag. Men jag insåg det senare att den lampan hade gått sönder ovanför hinder nummer 6. Så att det kan hända att, för jag såg att det var några till hästar som kikade lite på det. Så det var inte bara Fokus. Han kommer så himla härligt på hinder nummer 7. Och till hinder nummer 8 kändes han också väldigt fin. Och nu är det alltså dags för 50-rundan. Och jag hann ju tyvärr smita ut ur ridhuset innan jag visste att jag skulle vara den enda i 50 cm. Annars hade jag gärna stannat kvar i ridhuset. För han kändes segare till den här gången. Och därav får vi ett stopp på första hindret och jag bara lägger an skänke för att visa att ja men hörru du, nu vi ska faktiskt över. Och då hoppar jag jättefint sen, lite spänd på det språnget, men annars så kändes det inte som några konstigheter alls. Hoppar fint på hinder nummer 2 tycker jag, får ett bra avstånd mellan de två hindrarna. Till hinder nummer 3 var han inte alls lika vinglig den här gången, utan det var jämn och fin galopp och vi kommer rakt över hindret och han bytte till och med galopp över hindret. Det var bra jobbat av Foki Toki. Och sen så kommer vi här på hinder nummer 4 och än så länge så är han väldigt svängbar och härlig och känns fin. Och här har det kommit in en planka och som ni ser så tittar han ju inte, alltså ursäkta uttrycket, men ett skit på den. Utan han bara, ja ja, inga konstigheter. Nu kommer vi till hinder nummer 6 och det kanske inte syns så tydligt, men han är helt ostyrbar här. Han bara trycker högerbogen mot väggen och vägrar liksom svänga inåt, för jag försöker leda honom till vänster, men han vägrar ta den tygen. Så som ni såg så bara jag backade lite grann och sen så fick han lov att hoppa över hindret ändå, även fast vi kanske inte hade någon fart överhuvudtaget. Men det går ju bra när det är så här lågt. Och även här till hinder nummer 7 så var han helt ostyrbar och bråkar då lite grann. Och då säger jag bara till honom att nej, nu ska vi fram och titta på det här hindret. Och leder honom fram, som ni ser, på att driva ganska mycket och även lägga på spöt, för han lyssnade inte på mig. Och då får jag göra korrigering helt enkelt. Det enda jag kräver är att han ska kika på hindret liksom. Och det är viktigt, alltså man behöver ju korrigera hästarna ibland, men det viktiga är att man ändå visar att ja men nu har jag visat det vad som gäller, och sen att man är lugn efter det sen. Sen hoppar han ju det som ingenting. Och även till sista hindret kändes han fin och framåt och tog det väldigt lugnt och fint.
Då så har vi hoppat våra två klasser och första klassen är jag jättenöjd med. Ettan, då sköt han ut bogen och tyckte liksom så här, jaha, ska jag verkligen hoppa det här? Men andra klassen, jag vet inte om han har varit lite för liksom lame eller vad man ska säga, att han inte riktigt är med i skallen, eller om jag gjorde något konstigt eller om han bara tyckte att det blev för länge, för att jag tror jag säkert ridit 1 timme och 40 minuter nu. Nej, så jag är jättenöjd med honom i alla fall, även om jag tyckte att han var lite väl okoncentrerad i klass nummer 2. Men som sagt, det har varit en väldigt väldigt lång dag, så det kan ha med det att göra. Nu så ska han få lasta och åka hem och vi ska väl ta ut boppen när han är tillbaka, eller hur gör vi med detta? Det är oklart, det får vi se. Och nu är det dags för Anna och Boppens tur. Pappa har åkt hem med Fokus och Boppen, han är urlastad och på plats. Och ni kanske ser att han står och pussas med sin stallkompis Wellington som också ska delta i samma KM-klass. Och ni kör på typ samma outfit som med Fokusarna? Det gör vi, bara att vi har bytt brunt schabrak till ett med lite, ja men vad ska man säga? Lite silver. Krämkant. Så det matchar ju lite mina ridbyxor då. Ja, det var det som var tanken. Ja, det är ju superviktigt att matcha in i minsta detalj. Nej, jag skojar. Och då var det dags för klubbmästerskap för mig och Bopsy. Och som ni ser så har jag en jäkla galopp här i början. Och hade egentligen planerat att ta 7 språng här. Men jag visste att jag skulle vilja gå lite framåt. Och då råkade det bli 6 språng istället. Så när jag kom mot också så bara, åh herregud, nu har vi 6 språng. Men det gick jättefint och han kändes luftig och härlig. Så det var ju bara att köra på. Kommer bra även på hinder nummer 3. Men där han är ju och klonkar lite granna. Men ingen fara på taket. Han visste att det var precis så mycket som han var tvungen att lyfta. Här kommer vi på hinder nummer 4 och kommer så fint på det. Och har en härlig luftig galopp. Men så tänker jag att jag ska ha 6 språng, så då bara plockar i honom. Och där blev jag så förbannad på mig själv. För han var så härlig och hade ju gått perfekt på 5 språng lite framåt där. Men nej, varför gör det enkelt för sig, hörni? Varför inte hålla i hästen så att han river istället? Blir så trött. Men vi kom fint hinder nummer 6. Sen hade han lite krångelbyta galopp, så det fick vi göra sen. Han kommer fint även på hinder nummer 7 och flyter på väldigt härligt på 8 språng som planerat till sista hinder nummer 8, där han kikade till lite faktiskt och klonkade i lite. Ja, Ansi, det blev 4 fel för er i klubbmästerskapet. Alltså, jag blir så trött på mig själv när jag tar fel beslut. Alltså, det finns inget som grämer mig mer än det. För vi kom ju jättefint hela banan egentligen. Men mellan 4:an och 5:an så älgar han bara på, vilket egentligen hade varit bra. Men jag var så inne i att det skulle vara 6 språng. Och då blev det att han tog inte min förhållning. Och så fattade inte jag att jag skulle lätta. Så det blev att vi rev ganska rejält. Men utöver mitt lilla missöde så kändes Boppen sjukt fin idag. Vi har ju inte hoppat tillsammans på 2 veckor, så att jag är ju inte helt inne i hans ridning heller, för det måste man ju underhålla. Så jag är supernöjd, även om jag är lite sur på mig själv. Men vi tänkte ta och avsluta här, för vi ska bara egentligen skritta av lite mer och lasta och åka hem. Så vi tackar så jättemycket för att ni har tittat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul, även om det kanske var lite blandade resultat, så har det även varit väldigt fina glimtar från dagen tycker jag. Ha det så jättebra, glöm inte att kolla på vårt senaste klipp och glöm heller inte att prenumerera på vår kanal. Så ses vi snart igen. Det gör vi. Hejdå!